kontroll Bertil Jonsson som är 14 år. Tänk vad du förstår. Tänk vad du är klar sitt gänglige gestalt. Du har grundprinciper, kanske du begriper allt. Skiljer längst från sanning, strunt från vettigt prat, gänglige kravat. Du brörs av det falska, aldrig liknöjt flott. Känner harmen i slå bak ut tills du lär dig vid.